Välkomna till Trading Direkt här fredag den 11 april och världens börser har antagit aprilvädrets logik. Dagens program är förinspelat men icke desto mindre intressant för det. Vi har Erik Strand som gäst från AUAG Fonder för att prata om ädelmetallernas fina prisutveckling och även andra metaller och fonder förstås. Tobbe Rosén kommer inte att ge några tittarönskemål idag utan vi kommer att fokusera på andra tillfällen när börserna har sjunkit så här snabbt, över 20%, och vad som har hänt därefter i en jämförelse. Och med det så är det dags att hälsa Erik Strand välkommen till studion. Tackar. Ja, du driver AUAG Fonder, du har grundat och bolaget är förvaltare av fonderna. Skulle du kunna säga någonting om dina 5 fonder kort? Alltså vi inriktas ju på metaller, guld, silver och andra kritiska metaller, vilket är väldigt spännande just nu. Vi har ju en fond, Gold Rush-fonden, som är uppe och toppar på listorna för i år. Och sen har vi vår flaggskeppsfond Silver Bullet som också är ganska het här i dagarna. Och såklart så har vi de då kritiska metallerna som också är intressanta, som inte har börjat flyga uppåt än, men det är mycket som händer, mycket i världspolitiken också. Om vi börjar då med guldprisets utveckling, det har ju varit nya all time high på löpande band här. Var ser du kommande nivåer någonstans? Alltså väldigt länge sedan så sa vi att allt under 3000 är billigt och då var vi ju bara lite över 2000 och nu är vi vid 3000 och över 3000 och vi fick väl revidera det och säga att vi egentligen, om man tittar på skuldsättningen och skapandet av pengar i systemet, så är ju faktiskt allt under 4000 billigt idag, så det finns mycket utrymme kvar. Och vi ser ju både oron men också då stimulanserna som kommer än så länge inte från USA på det sättet, men M2-mängden pengar i USA ökar och Fed kommer ju tvinga sänka räntorna. Trump kommer inte ge sig på den punkten, den saken är klar. När de börjar stimulera ändå för att hålla allt uppe, och att framförallt att Kina redan har börjat stimulera kraftigt. Så att, och det är det som driver guldpriset långsiktigt, så det är nog mycket kvar där. Så det du ser lite grann är att nu drivs guldpriset mycket av oro och turbulens. Men längre fram så kan guldpriset ändå dröja kvar på höga nivåer på grund av inflation och devalveringar och den typen av teknikaliteter. Precis, alltså det ökar penningmängd, det driver guldpriset långsiktigt, och det har vi sett i början på året när vi gjorde all time highs. Nu kommer oron också in i spelet, och centralbankerna har ju varit köpare under väldigt många år, så att köptrycket är stort. Det som har saknats är de västerländska investerarna. Men de har ju börjat lite successivt och sedan i höstas komma in i marknaden, så att köptrycket är stort. Säkerheten så att säga i de här globala fonder med mycket Amerika och mycket techbolag är kanske inte lika säkert om man vill bygga en portfölj, så att en rotation av kapital ser vi framför oss, och det är intressant för råvarusektorn särskilt. Vi går vidare till silverpriset då. Tobbe Rosén som gör teknisk analys här på kanalen, han brukar ofta prata om kvoten silver-guld som man tittar på för att se när silvret ska dra iväg. Hur använder du den här kvoten? Nej, men den är ju intressant för att se om någonting är billigt eller relativt sett, och kan jag också tycka att något är dyrt, men det vi ser är ju att silverpriset har ändå etablerat sig ganska starkt över $30. Vi har varit i 31, 33, 34. Vi ser att efter 35 så är det ganska fritt uppåt, så silver har mycket att ge. Men det var inte så länge sedan vi var och pratade runt 20 och vi ser under 20 först innan det går upp. Nu har vi varit stabilt över 30, så man må nog säga att silverpriset har varit ganska starkt. Det är bara det att guldpriset har varit ännu starkare, vilket har gjort att då den här ration, guld-silver-ration, har gått upp mot 100, vilket är väldigt högt. Och tittar man investeringsmässigt så är det ju när den har varit över 90 så har det ju varit bra kanske till och med att sälja guld och köpa silver om man nu vill sälja dyrt och köpa billigt. Och det är det man kan använda det här till. Och då är det över 90, nu är vi över 100, så att silver är väldigt intressant ur ett opportunistiskt investeringsperspektiv då. Och silver är ju inte bara ett värde
metall i sig, det är också en industrimetall. Hur känslig är den för konjunkturen? Ja, först så tror vi nog kanske inte att det blir så dålig konjunktur, utan man kommer nog backa tillbaks och Trump kommer vilja ha full fart även om man gör det ena och det andra nu varje dag, så hans stil är ju att ha full fart, så någonstans så kommer det landa i det. Och om det betyder att det är Fed som får gå in och stödköpa och göra QE, quantitative easing igen och sänka räntor. Det kommer bli fart tror vi. Sen är det silver, mycket går till elektrifieringen av vår värld och där ser vi inte ett stopp riktigt, solcells och paneler och så vidare. Efterfrågan är väldigt hög, till och med så att det kan bli en fysisk brist på silver, vilket gör den kanske extra intressant då, jämfört med guld. Mm. Om vi går in på er fond Essential Metals, skulle du kunna beskriva fonden, vilka metaller som omfattas av det som beskrivs som industri- och nyteknikmetaller? Ja, det är en fond som inte har gått lika bra som Gold Rush och Silver Bullet när det gäller avkastning och haft lite trögare, och det är ju väl just på att det är en mycket bredare fond och mycket fler metaller än guld och silver. Och där är det väl egentligen temat att det är kritiska metaller, och det som är så intressant, vi är början av någonting där USA då har sagt att de har en critical minerals and critical materials lista på olika metaller, och Europa har då gjort en critical raw materials act, så att länderna och regionerna inser hur viktigt det här är. Vi kan inte göra någonting utan de här högteknologiska metallerna och inte heller någonting utan de liksom så här, mer low-tech, vanliga järn och koppar och sånt, men högtech och rare earths, alltså jordartsmetaller, blir ju även en del i handelskriget mellan Kina, USA och Europa, som sagt väldigt beroende av det, och det här har ju kommit efter kriget, det här beroendet av de här bitarna, och mycket går till det vi sa med silver som elektrifiering, men också mycket går ju till vapenindustrin som måste byggas upp överallt. Så om man tror på att vi ska ha större försvarsbudgetar så kan man veta att det kommer gå åt ganska mycket mer metaller, och särskilt då de som behövs till högteknologi inom vapenindustrin. Så efterfrågan ser väldigt het ut. Koppar har ju nått all time highs här i år, men ändå har vi inte sett att liksom det har riktigt trillat ner till bolagen än. Så här ser vi potential, även om utvecklingen inte då har varit lika rolig hittills. Ja. Vad finns det för tillgångslag där, och vad letar ni för investeringscase? Vi tittar ju på bolag, det är ju vi vill ha stora bolag som är likvida på börsen och att vi täcker över som sagt hela spektret av metaller, så att vi lite frångår att ha de nischade Gold Rush och Silver Bullet-fonderna som är så nischade på guld och silver, till att få då en bred portfölj och av alla metaller. Så lite av en råvarufond, men ändå utan boskap, livsmedel, olja och gas, utan på fokus på metaller. Så det är en väldigt spännande, och just trenderna då i det här, men när det gäller kritiska metaller och mineraler så känns det hett, men ändå har det legat då som sagt haft lite svagt jämfört med våra hetaste fonder just nu. Mm. Okej, tack. Q1-rapporterna står ju för dörren här. Vad väntar du dig att se här, och vad kommer att vara mest intressant att titta efter? Alltså vi pratar ganska länge nu om att vi tror på ganska kraftiga marginalförändringar, vinstförändringar för bolagen, och det är det som är så intressant med bolag just det. Och det är ju att vi har haft vi har inte bara haft ett högt guldpris, all time high-pris, och relativt högt silverpris, utan vi har haft det konstant under lång tid. Inte bara att det har gått upp kort och ner igen, utan det gör ju att bolagens intäkter ser väldigt bra ut. Samtidigt har ju inflationen bromsat av. Vi ser energipriserna gå ner. Det är väldigt många faktorer. Energikostnader är en ganska stor del för bolagen. Och just förändringen då i marginalerna som vi inte har sett. Vi har börjat se dem och vi kommer se dem mycket mer. Vi ser att bolagen har väldigt bra kassaflöden och att de så att säga, har minskat sina skuldnivåer. De har gjort aktieåterköp, höjt utdelningar, och det är ganska mycket M&A-aktivitet i sektorn. Både att det har varit uppköp, men också att en del bolag har sagt nej till uppköp. Så det känns väldigt hett, och vi förväntar oss ganska mycket från resultaten, och också hur då marknaden kommer kunna agera på det här. Alltså de som inte är så fokuserade på
på vår sektor, men ändå börja se, oj, här är bolag som tjänar pengar och förbättrar sina resultat kraftigt. Så att, väldigt intressant. Mm. Det är ju väldigt mycket av det politiska och geopolitiska som är inne och styr och påverkar i princip alla marknader just nu. Men hur ser det ut när vi tar till exempel de här ovanliga jordartsmetallerna som ju egentligen inte är så ovanliga, men de är svåra att bryta rent affärsmässigt. Men det är också så att anrikningsprocessen till stor del ägs och kontrolleras av Kina. Kan du förklara lite hur det här förhåller sig? Ja, Kina dominerar det helt och hållet skulle jag vilja säga, både utvinningen och processeringen. Det finns alltså även utvinningsmässigt kanske 2 bolag i Australien som vi äger. Det finns ett i USA som vi inte äger än på grund av att de har haft lite andra problem, men resten är Kina och även då vidare processeringen av dem domineras helt av Kina, och det är väl en av västvärldens svagaste punkt, alltså akilleshäl när det gäller allt vi gör. Och det har ju även varit så med ryska metaller som behövs för att bygga flygplan och andra högteknologiska bitar. Så här är västvärlden väldigt, väldigt beroende, och det är ett kort som Kina redan har börjat spela och säkert kommer kunna spela lite tuffare också. Mm. Många av de här... Det är ingenting som går fort att ställa om, alltså det tar tid att sätta upp sådana här processer och starta detta, så det är liksom ingenting man gör en handvändning, utan det skulle säkert ta 10 år att få liksom få till det hela i västvärlden, så att de har ett starkt kort här. Ja, en intressant aspekt där. Många av de här material eller metallerna är ju hittade i Sverige faktiskt. Är det så att vi inte har tillräckliga mängder eller volymer för att bryta, eller vad är det för faktorer som gör att vi inte utvinner i Sverige? Ja, det är väldigt roligt om man tittar på det, att liksom, det finns ju något som heter yttrium som man hittade i Ytterby gruva, alltså, det finns Stockholmia, det finns alltså massa namn som är torium, alltså det kommer från nordstäder eller namn eller orter eller gudar. Så att Sverige var med och hittade många. Sen är utvinning, som sagt, det handlar om koncentration och det handlar om att kunna få till det om priserna egentligen har inte varit kanske tillräckligt höga för att utvinna på olika platser. Även om vi kommer ut. Samtidigt så ser vi i Sverige, vad som är kul nu, det är ju att Sverige är ett stabilt land, så det gillar gruvbolag. Men det har inte varit så positivt kanske till utvinning av metaller. Och det har vi ju sett en stor skillnad nu de sista 1-2 åren jämfört med 3-4-5 år sedan. Hur positiv regeringen är, och också inte bara regeringen utan hela EU. Där måste Sverige bli en del av lösningen, med tanke på att det är Sverige och Finland, alltså norra Europa, har mycket av de metaller eller överhuvudtaget metaller jämfört med Mellaneuropa. Så att den förändringen som sker i Sverige kommer nog göra att vi får mer utvinning i Sverige, och vi kanske även får då uranutvinning i Sverige framöver. Mm. Ja, det är många gruvbolag som vittnar om att det är betydligt snabbare processer sedan den här nya lagen togs i EU, Critical Raw Materials Act. Erik Strand, tusen tack för alla dina svar. Vi fortsätter med spänning och intresse att följa dig och dina fonder. Tackar. Och med det är det dags att gå vidare till den här specialversionen från Tobbe Rosén, där han jämför tidigare stora börsfall och björnmarknader för att se hur det har utvecklats efter det i den här jämförelsen. Varsågod Tobbe Rosén. Tack för det Mattias. Ja, vi ska prata lite grann idag om börsnedgångar. Den här inspelningen gör jag igår. Vad blev det då? Torsdag. Så att vi tittar lite grann på hur börsnedgångar likt den vi har haft nu, hur har det sett ut historiskt och vad framförallt har skett efter det. I bakgrunden här så ser ni ju en animerad bild av hur Donald Trump ser på verkligheten. Jag kommer återkomma till det. Det som är lite intressant dock, kan jag tycka, med amerikanska presidenter till skillnad från svenska och många andra, det är att amerikanska presidenter oavsett partifärg inte har några problem att uttala sig om vad de tror om börsen, och det tycker jag är lite fascinerande. Och jag älskar att samla på olika typer av klipp, och ett av dem som jag brukar göra det är att jag har en graf där jag brukar fylla in. Jag tycker att det sägs någonting intressant angående börsen från en amerikansk president, och den grafen har vi här snart.
Och det här är då S&P 500 och då har jag markerat och skrivit datum för när olika presidenter, jag har inte gjort det på slutet så men i alla fall skrivit datum när olika presidenter har uttalat sig om börsen att den då har goda förutsättningar för att gå upp. Och igår eller i tisdags, jag kommer inte ihåg, jag nu spelar in det på torsdag, men i alla fall i onsdags eller tisdags så sa Trump att nu är det ett mycket bra tillfälle att köpa in sig på börsen. Och då ser ju grafen ut så här. Och den tidigare, han kanske uttalat sig fler gånger, det vet jag inte, men den tidigare tillfället som jag gjorde det var ju här borta som vi ser här då. Och det visar sig bli ett alldeles ypperligt tillfälle att köpa. Och Bush hade vi här, vi hade Obama här nere, över klockrent. Och i alla fall, nu har han i alla fall då sagt att, och sen dagen efter så, eller om det var samma dag, jag vet inte. Dagen efter eller samma dag så gör han en paus i de här tulltarifferna mot, jag tror det var 74 länder eller någonting. Det är ju lite intressant. Men vad jag tänkte titta på idag, det är ju då när vi har haft väldigt stora nedgångar. Den normala definitionen som många använder, det är att när vi har haft en nedgång på 20% eller mer under ett kvartal så är vi inne i en björnmarknad. Vice versa då, när vi har haft en uppgång på 20% under ett kvartal så är vi inne i en bullmarknad. Kan man definiera på fler sätt när vi är i björn- och bullmarknader. Man kan definiera det med medelvärden och olika andra tekniska indikatorer, Wyckoff, FAS 1, 2, 3, 4 som man brukar prata om då och så vidare. Där FAS 4 då är den långsiktiga nedtrendsfasen. Jag tänkte göra det mycket enklare. Jag tänkte titta på när vi har haft 20% nedgångar under ett kvartal. Och eller under 2 månader och eller då senast när det har varit riktigt snabba, korta nedgångar, 20% på en månad. Det tänkte jag titta på. Och vi börjar då med nedgångar på 20% som har skett under 3 månader. Och vad har då hänt nästa kvartal? Och vi börjar med S&P 500. För S&P 500 har det inträffat 9 gånger. Och och så lite olika startdatum då jag har statistik på lite olika långt tillbaka i det programmet som jag gjorde den här testerna då. Det har i alla fall inträffat 9 gånger sedan 1950 och vid 7 av dem så har priset, indexet stått högre efter ett kvartal då. Och snittutvecklingen för de här 9 tillfällena har då varit plus 10,9% efter ett kvartal. Så det är ju, motsvarar ju då alltså en normal årsuppgång. Så det är ju en bra edge om vi har haft en sån här nedgång otvetydigt. Tittar vi då på lite mer teknik och högre risk, Nasdaq brukar röra sig snabbare både upp och ner då, så kan vi konstatera att det har inträffat 17 gånger sedan 1971 och vid de här då så har 9 gånger lett till högre kurs efter 3 månader och snittutvecklingen för de här 17 tillfällena ett kvartal senare då har varit plus 4,5. Tittar i Tyskland, DAX, så har det inträffat 13 gånger sedan 75. Vid 8 av dem, så lite mer än hälften, alltså så har vi haft uppgångar eller kommande kvartalet. Och snittutvecklingen för de här 13 tillfällena kommande kvartalet har varit plus 3,5% då. Lite mer mediokert. Och tittar på OMXS30 så har det inträffat 15 gånger sedan 1986 och vid 9 av de här 15, då lite mer än hälften, så har priset stått högre 3 månader senare då. Och snittutvecklingen för de här 15 tillfällen har varit plus 4,4% efter 3 månader. Men efter ett år så har det då varit 9,8%, vilket ligger rätt så nära snittet för ett normalt börsår då. Så ingenting som kanske sticker ut och förvånar speciellt mycket. 20% på 3 månader, det är ju en kraftig nedgång. Men det kan vara intressant att se då när vi har lite snabbare nedgång. Så vi gör precis exakt samma sak och så tittar vi på när vi har haft en nedgång på 20% på mindre än 2 månader. Vad har då hänt nästa kvartal? S&P 500, då har det inträffat 8 gånger sedan 1950. Vid 6 av de här tillfällena då så har priset stått högre efter 3 månader då. Och snittutvecklingen för de här 8 tillfällena efter
3 månader har varit plus 10,5%. Och det är ju imponerande. Eller det är ju väldigt tydligt. Det är ju något lite mer än ett genomsnittligt år. Så här kan vi då se tecken på att en brantare nedgång, snabbare nedgång återhämtas betydligt fortare. Och tittar vi på nästa komposit så har det inträffat 17 gånger sedan 71 och vid 11 av de här så har priset då, indexet, stått högre 3 månader senare. Och snittutvecklingen för de här 17 tillfällena har varit imponerande 10,6%. Det är också, kanske skulle vara ett fetstil på den också, för det är också häftigt. Och sen hoppar vi över till Tyskland där det har inträffat 13 gånger sedan 1975. Vid 8 av de här så har priset stått högre ett kvartal senare. Och snittutvecklingen har varit lite mer medioker, 3,3% efter 3 månader. Och tittar vi i Stockholm, Sverige, OMXS30 så kan vi konstatera att här har vi haft en nedgång på 20% under 2 månader eller kortare tid. Vid 12 gånger sedan 1986. Och vid 9 av de här 12 gångerna, alltså ganska tydligt mer än hälften av de här då, så har vi haft en uppgång efter 3 månader och snittutvecklingen har varit plus 5,8% kommande kvartalet. Och efter ett år, då ser vi att det har fortsatt med ungefär samma takt eller till och med en högre takt än det har varit under de första 3 månaderna, har det fortsatt med kommande 9 månader då. Så snittutvecklingen vid de här 12 tillfällena efter ett år när det har fallit så här mycket har alltså varit imponerande 24,8% upp efter ett år. Och det är ju riktigt häftigt. Men om vi drar det ytterligare en liten bit. Det var ju så att nedgången på OMXS30 nu, den har ju varit på en månad om vi tittar på precis samma sätt och den var 20,4%. Så finns det några tillfällen där det faktiskt har fallit med 20% på bara en månad. Och är det tillräckligt många för att vi ska kunna dra någon slutsats av det? Det är upp till var och en. Så vi tittar på det och då kan vi konstatera att det har hänt 4 gånger sedan 1950 för S&P 500s del. Det är inte många naturligtvis. Och man kan ju inte dra någon slutsats. Det hade ju räckt med att ett av de här tillfällena då inte hade utvecklats högre så hade det varit bara 50-50. Nu är det 75%. Det blir ju lite snedvridet. Men ändå. Det är bara för att få ett litet hum om det här har någon betydelse att det faller mycket på kort tid. Så vi tittar på det. Vad har då hänt 3 månader efter vid de här 4 tillfällena? Jo, då har indexet stått i snitt 8,7% högre. Och det är ju ganska häftigt. Det motsvarar över 30% genomsnittlig årsavkastning då. Så det är ju, visar ju på att går det bra, med tanke på att det är forträffar men ändå. Vi ser någon form av tecken på att en brant nedgång leder till en brant återhämtning. Och tittar vi på nästa komposit, då har det inträffat, det rör sig lite mer teknik, hög risk och så. Tittar på nästa komposit kan vi konstatera att det har inträffat 9 gånger sedan 71 och vid 6 av de tillfällena så har priset stått högre 3 månader senare. Snittutvecklingen har det varit 11,5%, vilket då är en imponerande utveckling, plus 11,5% kommande efter 3 månader. DAX har detta inträffat 8 gånger sedan 75. Vid 5 av dem så har priset stått högre 3 månader senare och snittutvecklingen för de här 8 tillfällena har varit plus 5,2%. Fortfarande dubbelt så hög snitutveckling som ett genomsnittsår. Om man säger så, titta på årsbasis, men kanske inte riktigt så imponerande som de här uppe. OMXS30 då, har det inträffat här? Ja, det har det. Det har inträffat 6 gånger, det är inte många, men 6 gånger sedan 1986. Och senast som vi såg det här, det var i samband med covid, nedstället 2020. Intressant att nämna då, det är ju att efter det här nedstället som väl var världens kortaste björnmarknad, om inte denna kommer bli ännu kortare, nej den kan inte bli kortare, den var kortare, 18 dagar eller 3 veckor eller vad det var det tog tror jag. Den nedgången följdes då av en uppgång på 24% kommande 3 månader och sen fortsatte det uppåt ett bra tag till.
Och titta på de här 6 gångerna så har priset stått högre 4 gånger av de här 6 tillfällena efter 3 månader då. Och tittar vi här så ser vi att snittutvecklingen för de här 6 tillfällena då det var plus 6,2%, motsvarar 24% årsavkastning ungefär då. Men om vi tittar på hur det har sett ut 1 år senare efter så här kraftiga nedgångar så ser vi att OMXS30 har stått i snitt vid de här 6 tillfällena nästan 36% högre efter 1 år. Och det är ju imponerande. Men något som också är imponerande tycker jag, det är att titta på hur det då har sett ut efter 1 år. Det här var ju efter 3 månader. Hur har det sett ut efter 1 år vid de här 6 tillfällena? Ja, det visade sig att efter 1 år när vi har haft så här kraftiga nedgångar på en månad som vi har haft nu, så har faktiskt alla de 6 tillfällena lett till högre kurs på OMXS30 1 år senare. Så det är intressant, och de här tillfällena har sett ut på följande vis. Vi ser att det har varit rejäla uppgångar och nu har vi då påbörjat en ny sån här period. Nu kan vi inte säga på 6 tillfällen att men det är väldigt bra chans för att det ska gå upp. Det kan vi naturligtvis inte påstå. Men vi ser ju att de här extremt snabba nedgångarna som vi har haft då vid vissa tillfällen har ofta lett till rätt så tydliga uppgångar. Och som vi ser här då till exempel inför IT-bubblan när den sprack här uppe då, så hade vi en väldigt kort bear market där 98. Och när det sen vände upp, som det gjorde i princip direkt efter en månad här då, så kan vi konstatera att det blev en kraftig uppgång, men sen fullständigt exploderade det här då. Allt steg. Man pratade här om att man måste värdera IT-bolag på ett nytt sätt. Man kan inte värdera någon som man har värderat andra bolag. Och det var väldigt mycket konstiga åsikter, och det är skillnad den här gången, den här uppgången och så vidare. Och så. Det var det inte. Det visade sig att man skulle faktiskt värdera IT-bolag på precis samma sätt som man värderade andra bolag. Men det ledde sen till en av de längsta och mest utdragna börsnedgångarna någonsin. Det var 3 år i princip då, samma som vi hade 1929 till 1932. Sen har det varit lite kortare björnmarknader, och framförallt så ser vi tecken på att när vi har haft väldigt, väldigt branta nedgångar att det ofta vänder upp väldigt snabbt, ofta via så kallade V-bottnar då. Så ja, intressant att se fall det här strecket som nu då har börjat ritas, om det strecket faktiskt en månad senare och 3 månader senare vad det eventuellt kommer leda till då. Det är ju jätteintressant. Det är ju definitivt en bra edge för en uppstuds, och sen om det då faktiskt blir som historien, det återstår att se. Men det är ju ändå lite positivt det här att Trump nu gjorde en paus. Det är ju ett väldigt stort nederlag för honom att göra det, tror jag. Och har han gjort det nu så har ju då så att säga hans närmaste goda förutsättningar kanske att övertala honom om att det inte var någon bra idé att driva det här tullkriget allt för långt. Hur som helst, det visar framtiden. Jag vet ingenting om det. Men med det så tackar jag för mig och skickar ljud och bild över till dig, Mattias. Ja, tack för den fina genomgången, Tobbe. Och med det så är dagens program i mål. Se oss igen på tisdag och ha en trevlig helg.